Tillsammans, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och idag tillsammans så är det dags för mig att göra en vilken fotbollsspelare jag skulle vara. Och det är World Cup Edition 2018. Jag har sett att vissa YouTubers har gjort det och att de har fått rätt bra respons på det. Många tycker att det är kul att de gör sådana här, så jag kände varför inte. Eller varför ska inte jag också göra det? Jag som älskar att spela fotboll, jag som spelar mycket fotboll och tränar väldigt mycket fotboll. Så jag tycker att vi hoppar in i det helt enkelt. Ska vi se vilken fotbollsspelare vi blir. Jag kommer ha uppe mobilen här nu. För att jag tror man behöver ha uppe alla sina points. Så kommer jag pausa lite då så kan vi gå igenom lite. Fantest är det i alla fall. Jag kommer länka deras kanal i beskrivningen där nere. Which World Cup football player are you? Top 20 best players. You have about 10 seconds to answer each question. Choose A, B, C, D or E and count all your points. Så, vi ska... Jag har min räknan här framme. Fråga nummer ett då. Vilken boll hade jag valt? Jag hade ju lätt valt Champions League-bollen C alltså. Ska vi se hur mycket points den ger sen. Jag hade valt, tror jag, C. B är också snygg, men A hade jag inte valt. C är 30 poäng. Då lägger vi in det. 30 points. Fråga två. Har vi, who would you describe your running speed? Jag skulle ändå säga att jag är liksom snabb, men jag är inte alltså svinsnabb, men jag skulle säga att jag är snabb. Jag skulle säga att jag är B faktiskt. B var 50 points. Fick jag vinna den. 80 poäng nu sammanlagt. Fråga nummer 3. Har vi, choose your favorite kits. Då kommer jag ta A alla dagar i veckan. Aldrig rätt att ta C och inte B heller, för att jag hejar på Manchester United. Så A kommer jag ta på den. Efter Barcelona. Ska vi säga A, 20 poäng. Plusar vi på det där. Fråga nummer 4. Har vi, on your team you are considered hard worker, goal scorer, machine gun, X-factor, leader. Den här vet jag faktiskt inte. Den här är svår faktiskt. Jag tar det bara för att jag är ingen goalscorer och jag är ingen hardworker. Leader. Vi kör på leader då. 10 poäng. Choose a number for your shirt. Som ni, jag tror inte många har följt mig när jag spelar fotboll, men jag brukar i alla fall alltid ha nummer 10. Så nummer 10 kommer det bli för mig faktiskt. C, 20 poäng. Plus på det med. Fråga nummer 6 nu då. Do you work well with others? Teamwork is my middle name, of course. Being selfish will get you nowhere. Sometimes it's easier to really rely on yourself. Yeah, as long as other players don't mess things up for me, yes, I'm fine. Ja, jag tycker det är helt okej i en leadership role alltså. Och jag tycker att man ska ha teamwork med. Så jag skulle ändå säga att jag kommer ta E på den faktiskt. Då har vi på 50 poäng där. Fråga nummer 7. Choose your favorite football kick. Jag skulle säga att slå en riktigt fin frispark är ju det bästa som finns va. Men jag brukar ta hörnen. Men jag kommer ta på C där faktiskt. Att slå en perfekt frispark, slå nog allting skulle jag säga. Ska vi se här. Fråga nummer 8. What's your way of playing soccer? Play long balls, hold on to the ball, stop the ball from entering the goal, passing, run with full speed and go to the sideway, running, cut, finishing, tricks always works in finishing. Jag skulle ta C, passing, run with full speed and go to the sideway. Alltså, jag gillar att passa mycket och sånt. 30 poäng. Ligger vi in där. Om ni vill testa den här challengen, gå bara in här och testa liksom. Det är kul här. Choose a type of shot. Ja, jag är sämst på nicka, jag är inte akrobatisk, jag måste ta C på den. Nicka är jag inte bra på, det kan jag lova er alltså. Det är jag riktigt dålig på. Så vi kommer ta C där, 10 poäng. Kommer vi plussa på det. Ska vi få se, fråga nummer 10 nu då. What's your favorite celebration style? Run and extend my right arm. Look towards the crowd and act like nothing is difficult. Perform a string of punches before collapsing on my back. Run, scream and jump in the air. Just show my index finger sometimes. A skulle jag säga. Jag är inte för sådana här fancy målgester liksom. Även om jag tycker det är roligt när att kolla på när andra gör det. A är 50 poäng alltså. Vi får många 50 poäng. Vi är uppe i 300 poäng nu. Så vi får se vad det blir i slutet av. Choose a football trophy. Jag tycker ju att fotboll är en lagsport, så jag skulle ändå säga B alltså. Man vinner som ett lag va. B, 30 poäng.
skulle jag faktiskt, ska vara helt ärlig. Nummer 12. Ska vi se här. How would you describe your looks? I'm okay, I guess. Model natural, tough, hot, I'm not that awesome. Jag skulle säga A. I'm okay, I guess, faktiskt. Helt ärligt. Alltså jäklar mycket 50 poäng vi får nu. 50 points igen. 380 poäng nu är vi uppe i. Vi ser här. Choose a color combination for your team. A kommer jag ta det. Liknar mest, fast röd och vit. Nej, blå och röd. Faktiskt. 20 poäng. Nummer 14. Pick your favorite soccer legend. I don't have any particular idol. Pelé, Johan Cruyff, Michael Platini, Diego Maradona. Det är ingen av dem som står här liksom. Om det måste vara någon. Jag har ju idoler liksom. Jag har ju Messi tycker om jättemycket. Ronaldinho är faktiskt min idol. Riktigt, riktigt fin kille. Men jag kommer ta nummer B faktiskt. Pelé. En mycket, mycket, mycket duktig FIFA-spelare. Inte FIFA-spelare, det är fotbollsspelare. Hallå. Woo! Jag kommer ta B. Jag tror det är Otsien och Real Madrid, tror jag. A har jag inte jättebra koll på. Men B kommer jag ta. B är 20 points. Bam, klickar vi in 20. What's your dream? To be a star at a great team. I dreamed about that. I still have some dreams. Let's say we need Champions League. Stop difficult shots from hitting the back of my net. To score as many goals as I can. World Cup är ju ändå... Alltså... Ja, jag skulle nog säga win the World Cup, alltså. Faktiskt. Det hade varit mäktigt, alltså. Vinna VM med Sverige hade ju ingen tackat nej till dra. Who's a coach for your team? Jag kan inte ta Guardiola, även om jag tycker att han är riktigt, riktigt bra tränare. Zidane är grym. Jag kommer nog ta Zinedine Zidane här, faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. En grymt bra tränare. Nummer 18 nu då. Picky quotes. I feel terrible. I was playing well. If you're not scoring, the frustration builds up. You score goals as a kid, then you grow up stupid and become a goalkeeper. I'm living a dream I never want to wake up from. No titles, nothing is won. Jag kommer ta det där, tror jag. Picky quote. I'm living a dream I never want to wake up from. Faktiskt. Det kommer jag ta. Behöver på 40 där. Jag kommer inte säga poängen här nu, för ni kanske har gjort det här innan, så ni får inte veta vilken spelare jag blir. Här är det inte alls hårt. Messi är, tycker jag, världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Så Lionel Messi, men Ronaldo, no disrespect mot Ronaldo alltså. En grym fotbollsspelare där med. En av de alltså världens bästa alltså. Who won the World Cup 2018? Okej, okay. Den här är ju inte jättesvår nu. Så jag vet ju redan vilka, va. Men bara för att göra så där, så kommer jag faktiskt ta Frankrike är ju den där D-kategorin. Men jag kommer ta B bara för att det är Sveriges grupp liksom. Jag var tvungen att ta Sverige. Jag var inte tvungen, men jag vill ta Sverige. Så jag vill lägga in 30 poäng där. Results. 200-230 poäng. Marc-André ter Stegen, Germany, will get his chance after Manuel Neuer's injury woes and is an outstanding replacement. 240-260 poäng, Paul Pogba. Ja, en väldigt bra spelare när han vill. 270-290 poäng har vi Eden Hazard. En väldigt, väldigt bra spelare det också. Var sjukt bra i VM, så han skojar man inte bort. Robert Lewandowski, en galet bra anfallare. 300-320 poäng. Jag kan säga att jag är inte nära de poängen än. Så vi får se här. Harry Kane, 330-350 points. Jag hade inte velat bli Harry Kane ändå, faktiskt. 360-380 poäng. Luis Suarez, El Pistolero. Nej, inte han heller. 390-410 poäng. Griezmann, han har varit en fin spelare och var faktiskt. 420, Kevin De Bruyne, en magisk fotbollsspelare också. En av världens bästa spelare i mina ögon faktiskt. Grym. 450-470, Neymar. Plays with joy and craft, but is recovering from a foot injury that has kept him silent since February. 480-500, Luka Modric var VMs bästa spelare. Jag
kan ändå hålla med där. Grym spelare. Mbappé tyckte jag också var grym. Men Modric tar priset väldigt, väldigt bra. Ja, still superb. När han är 33 år gammal, vilket är rätt sjukt. Har gått till Juventus nyss. 540-560. Lionel Messi. Och ja, världens bästa fotbollsspelare. 570-590. Mohamed Salah. Fin spelare faktiskt, Mohamed. Väldigt, väldigt bra. Duktig. Snart kommer den här upp. 600-620. Toni Kroos. Och nästa spelare efter den här kommer jag att bli helt enkelt. Så vem tror ni att det blir? Vi blir Paulo Dybala. Vilken spelare alltså. Han får göra den med. Den är sjuk faktiskt. 630 poäng fick jag ihop på den här challengen. Skriv ner i kommentarerna vad ni fick ihop och vilken spelare ni blev. Så hörs vi egentligen i nästa video. Men vi ser mer av sånt här också, så ni gärna skriva det ner i kommentarerna. Glöm inte gilla videon. Smasha en like på den. Glöm inte subba också. Så hörs vi i nästa video, boys. Ha det bra. Dybala. Hej då.